Lösa kohonan så har vi A. Så har vi 20 är lika med x upp till 2. Så har vi, tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 20. Så har vi x sub 1 är lika med roten ur 20. Eller tittar på det sen. X sub 2 är lika med negativ roten ur 20. Min räknare. Så har vi 20 roten ur. Så har vi där 4,47. Och det här är naturligtvis negativ 4,47. Det är bara negativet som skillnaden mellan dem. Så har vi B. Så har vi x upp till 2, så tar vi 6 är lika med 6. Och där har vi båda led med 6. Då har den 0. Så har vi x upp till 2 är lika med 12. Så har vi ruten ur båda. Så har vi x är lika med positiv negativ ruten ur 12. Har vi x sub 1 där då. Så ruten ur 12. Och sen x sub 2. Har vi negativ ruten ur 12. Inte lika med tecken, det är ungefär. Det är inte exakt, så det är ungefär. Så. Har vi 12. 3,46. 3,46. Eller negativ 3,46.